ska ni ha. Vad ett trevligt ställe ni har här. Ödeshög. Först när vi kom hit så tänkte vi, när vi såg byggnaden här, tänkte vi, vad är det här för hak, tänkte vi. Det var faktiskt precis det vi tänkte. Men sen när vi kom in, då tyckte vi det var ett helt okej ställe här. Så det kan vi tillägna nästa låt då. But I